vi går vidare till Göteborg. Toppmötet inleds där 9:30 idag. Och det är ju inte ett beslutande möte, det är ju mer som en diskussionsklubb. Man ska prata om sociala frågor, om arbetsmarknad. Är det här ett desperat försök att liksom rädda EU-projektet inför dess medborgare? Det är, eller är det ska ses som ett utvecklingssamtal, tänker jag, med EU. Är det bra? Ja, men rent generellt måste jag säga att jag tycker att det är bra att människor möts och samtalar. Jag har väldigt svårt att se någonting dåligt i det. Sen får ju det här väldigt stora konsekvenser för många näringsidkare och väldigt många boende i Göteborg. Och det är frågan om det står i proportion till liksom vad som kan komma ut av mötet och om det gör att EU blir mer populärt eller mindre populärt. Men det är klart, det är ju jätterörigt det här att de inte kan ha alltså sova nära då konferensanläggningen, utan nu ska de slussas genom typ i princip hela Göteborg. Och det är klart att det skapar jättemycket irritation och så för själva staden. Men sen handlar ju den här frågan också om alltså det här mötet om den här sociala pelaren. Och det kan jag tycka i tider av Brexit och redan irritation mot EU, att det är otroligt dåligt tajmat, det är tondövt. Eller, men de tänker väl tvärtom, det finns ju en, att man vill liksom föra ner EU-projektet till medborgarna. Nej, fast det blir ju inte det. Det blir ju mer av EU:s, alltså, det blir ju mer gemensamma regler. Och för Sveriges del i det här fallet så spelar det inte så stor roll, för vi har redan ganska hög välfärd. Men alltså, tycker man att mer makt ska gå till EU, då kan det också slå tillbaks mot oss. Ett exempel som jag har följt på senare tid, det är ju EUs nya vapendirektiv. Och det passar för vissa länder möjligen bättre än för Sverige. Men här drabbar det svenska jägare och laglydiga sportskyttar. Så att det är inte bättre bara för att allt liksom är beslutat precis, jag uppfattar det precis tvärtom. Att just i en situation när extremhögern växer, när oro, när tilltron till demokratin är svag, då behöver EU prata om någonting annat än fri rörlighet för kapital och marknad. Då behöver man prata om löntagarnas villkor, schyssta villkor på jobbet, ingen social dumping. Och det är precis det som det här fast det är ju också skillnad på, tycker jag, vad man förväntar sig då av det här samtalet och vad det möjligen kan leda till. Det här är en början och så möjligen så kan man gå mot mer överstatlighet, menar vissa, på de här fälten. Och det var ju en snick. En tjej som var inbjuden som var intervjuad i Aktuellt igår. Så sa nej, men jag tycker det här är jättebra för att då kan vi få liksom bättre villkor på arbetsmarknaden och slippa den här lönedumpningen från andra länder och så vidare. Jag tror att det är så här att många gånger när Sverige går in i EU-samarbeten så tror vi att nu ska EU göra som vi gör. Ja. Vi fattar liksom inte att gemensamma abortlagstiftning så att det blir tillåtet med legala aborter. Vad betyder det för vår abortlagstiftning? På stora frågor, oavsett vad man nu kommer fram till det här, under det här mötet.